God morgon allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Gud vad jag blir helt såhär tårig. Som ni såg så var jag ju och fixade mitt hår. Och jag var på kapa frisör och jag tycker bara att det blev så jäkla snyggt. Vi kan ta och, jag har tagit ner mitt hår nu precis vaknat, så att vi tar det sen. För nu så tänkte jag att vi ska göra en lite såhär morgonrutin, hur du ska kunna må bättre av att du har en bättre morgon. Jag tror vi många vet hur det är när man bara stressar sig igenom en morgon och så ska man iväg och sen så är man typ stressad hela dagen och så är hela dagen typ förstörd ungefär. Så jag tänkte att jag skulle visa så här en sjukt bra morgonrutin för att komma igång bra, eller min morgonrutin som jag och Erik har börjat med nu. Så nu är klockan 07:04 är den faktiskt. Egentligen skulle vi redan varit ute och gått. Men vi börjar, har satt upp nu att vi börjar vår morgon med att ut och gå. Och sen så kollar vi. Så jag kan inte ens prata, ni fattar att klockan är tidigt. Men så lyssnar vi på typ så här framgångspodden eller så, by the way, är sjukt bra. Eller någonting annat så motiverande, typ så här sharing up. Så går vi en timme och då är klockan 8 och så sätter vi oss och börjar jobba. Så att, häng med mig och så går vi igenom typ så här en grym morgonrutin. Oavsett vad den ska göra, jag vet inte vad ni jobbar med och vad ni gör för någonting, men oavsett vad du gör det alltid fräsch direkt. Men man känner liksom att man blir så mycket mer positiv och glad och känner sig liksom, när man känner sig fräsch och fin så utstrålar man en helt annan utstrålning också. Och det tror jag är jätteviktigt. Det är inte så att jag varje morgon vaknar och bara, it's the best day ever, nu ska jag ut och gå en PV och lyssna på inspiration och gå och duscha och... Vissa dagar är jobbigare än andra, men det gör sig jättemycket mer även om man vaknar. Alltså en sak jag har lärt mig, och det är, if you're snooze, you're lose. Alltså jag är mästare på att snusa. Alltså, älskar att snusa. Men jag hatar det egentligen för att jag blir så jäkla trött och jag missar ofta tider. I mitt eget tidsschema är det någonting som jag ska iväg på, så är det klart att jag då tvingar mig upp, men då, det är enda gången man tvingar sig upp. Men annars måste du upp också, när jag bestämt för mig själv att jag ska upp klockan 06:45 ut och gå en PV. Varför gör jag inte det? Nej, för jag snusade. Och då råkade jag somna och så blev man tröttare och så bara, ska jag inte gå nu liksom. Gör det direkt. Sätt en tid. Då ska jag upp. Gå upp direkt. Alltså, tips. Om man jämför, alltså jag strugglar med detta fortfarande, verkligen. Det är helt sinnessjukt, jag är dålig på att gå upp direkt. Bara, 2 minuter till. Vad gör 2 minuter? Jag vinner ingenting på 2 minuter, alltså det är, fan vad dum man är ibland. Jaja, men så det är faktiskt ett tips som jag har känt liksom, att när man känner sig fräsch och fin så är man mer positiv och redo för dagen att sätta sig och jobba. Så nu så är det dags att borsta tänderna, fixa håret, sätta på sig lite kläder och sen så är det då dags för det dagliga mejlandet och allt pappersarbete som... måste göras. Mm.
när jag är klar med min makeup och mitt hår och nu... Jag tyckte typ det var lite gulligt med detta på. Vad tyckte ni? Typ såhär att på öronhängen på och sen så typ ha detta med håret. I don't know. Men så här brukar jag sminka mig. Jag sminkar mig aldrig mer än så här till vardags. På fest, absolut. Då kan jag göra lite sån här contouring och... Men så här enkel sminkning har jag till vardags. Och det alltså detta tog mig 10 minuter. Ja, nu kanske det tog typ 12 för att det var lite extra för att jag skulle spela in. Men så här ser det ut. Och nu är jag redo för dagen. Har ni inte känt många gånger ibland när ni kommer... När ni kommer upp från sängen och snusat. Och är superstressade för att ni har missat er egen tidsschema. På hur ni skulle ha er mysiga frukost. Sina ta en kaffe kanske. Ja, men det hann inte. Ni hann typ knappt hoppa upp ur sängen, på med kläderna. Borsta tänderna snabbt i farten. Och sen så typ ut i bilen. Det är hemskt. Och när du kommer till jobbet. Du känner att det är hemskt. Folk kan liksom bara, åh, mår du bra idag? Man bara, ja. Men så har man inte ens hunnit äta. Och när ska jag hinna äta? Ja, men jag har inte lunch för honom. Ja, ah, sådär liksom 5 timmar. Det är inte kul. För jag försöker bli det. Bli bättre på att skapa det bättre morgonrutiner. Och ett av tipsen är då, snusa inte. Andra tipset är, fixa dig. Fixa dig vad du än ska göra. Vilken dag den är. Du kanske inte ska... Vissa av er sitter också hemma och jobbar. Vissa av er ska till jobbet. Vissa av er har en ledig dag. Gå fortfarande upp. Liksom ha din morgon. Säg som imorgon så ska jag till Stockholm. Så ska vi flygas dit av MTV. Och MTV, jag ska filma imorgon så ni kommer få se det också. Men då ska jag flyga klockan 11 från Malmö. Och det tar mig typ en timme till Malmö. Så jag måste i alla fall åka hemifrån vid typ... Ja, är det ännu längre till Sturup? Men jag vill hinna ha en bra morgon innan jag ska åka iväg. Och jag kommer inte orka hela dagen och vara så här fresh och glad om jag stressar och känner mig liksom hyperstressad. Nej, så att imorgon blir det också en bra morgon, har jag bestämt mig för. Inget snus i Linn Hagberg. Måste intala mig detta själv, det kanske därför jag gör det. få liksom gjort det saker som du sagt att du ska göra. Nu när jag är klar. Så brukar jag ofta sätta mig ner och svara på mail. Och sen så skriver jag en så här checklist. What to do today liksom. Men jag skriver ju så här lång listan på vad jag ska göra. Det ska vara plocka upp i diskmaskinen. Och det kan vara liksom allt möjligt. Gör en 6-punktslista. Med saker du måste göra under dagen. Och prioritera så att du gör 3-4 stycken. Så har du en bra aktivitet. Det är en studie som visar det. Det är inte så att jag bara, I'm telling you. Det är en studie som visade det. Så det var ju faktiskt tips nummer 3. Nu tänkte jag mer fortsätta min dag. Börja jobba. Vilket jag antar att ni redan har börjat med. Så ni är steget före mig. Och imorgon så flyger jag då som sagt till Stockholm. Och vi kommer vara på en MTV-gala. Eller gala. Event. Typ såhär lite mindre event. Som de har bjudit dit oss på. Och flyger dit oss. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Och jag hoppas vloggen typ, ja det var typ en vlogg. Och jag hoppas att ni har fått mycket tips idag. Det tipset som jag vill att ni lämnar till mig till nästa gång. Det är, vad har ni för tips för att vara mer positiv, glad och pigg på morgonen liksom. För jag kämpar mot detta varje dag. För jag är en riktig snusare liksom. Så vad mer kan man säga än att jag många gånger missar mina tider. Så... skriv dem här nedanför så tar jag upp dem allihopa och så pratar vi om det och ja, så får ni ha en helt fantastisk dag och tack så jättemycket för att ni tittade på videon. Och vill ni se mer så här, lite vloggar och lite sånt, kommentera det också för jag tänkte att den som kommer nästa gång blir nog lite mer vloggig. Det kommer alltid komma vara mat med, men det kanske är när vi äter på restaurang och tipsar restaurang och lite sånt också. Så att ja. Bara kommentera. Så nästa gång vi ses så syns vi när jag är i Stockholm. Och då kommer ni få träffa lite olika andra profiler och lite sånt. Ah ja, tack så jättemycket. Ha det bra. Puss, puss.